Seriepremiären skulle behövas avslutas på straffar där hemmalaget går segrande ur. Ludvig, hur skulle du vilja summera kvällens match? En svängig match, svänger fram och tillbaka. Jag tycker att vi gör en jättebra första period och en jättebra tredje period. Det är väl andra vi klappar igenom lite, men som sagt, det är ändå starkt att vi kommer tillbaka i tredje. Vi leder ju också i slutet, så att jag tycker att vi borde ha i 3 poäng. Ja, det är en match där ni både tar ledningen och kvitterar. Vad tar ni med när det blir en match som blir väldigt målrik från båda håll? Nej, men vi tar väl med oss att vi kan komma tillbaka och hämta igen och vända matchen. Sen får vi väl jobba lite med defensiven och kanske tänka på att vi kanske inte behöver gå för nästa mål, utan att vi, när vi leder, så det räcker. Och att vara igång igen och att dessutom är Smålands derby, hur skulle du beskriva den känslan? Fantastiskt kul att det är roligt igen. Smålands derby direkt, det kan väl inte bli bättre, och jag tyckte att det var jättebra stämning här och vi hade jättebra bortafölje med fansen där och tifo innan, så att det var mäktigt och kul. Och nästa match, även då bortamatch då mot Färjestad, vad tar ni med från kvällens möte inför när ni förbereder inför den matchen? Nej, men som jag sa, jag tycker att vi gör stundtals väldigt bra. 2 bra perioder, en mindre bra period. Så att om vi ser till att spela 3 perioder bra hockey, så då tar vi alla poängen. Tack så mycket, Ludvig, för att du stannade till. Tack.